Hallå rallardrottningar och tågtrubbadurer! Hedlund här från rallarrookin.se. Och nu är det nära. Säsong 3 utav Rallarrookin kommer att bli så bra! Jag är övertygad, för jag har en sponsor. mjhobby.se eller mjhobbyexperten i Hägersten kliver in och sponsrar mig och ger mig inte bara ekonomiskt stöd utan även materialstöd. Det här innebär att jag kan prioritera showen och framförallt så kommer jag kunna låna hem material, titta på nyheter och sånt. Jag har helt enkelt tillgång till massor med Montelltågsgrejer tack vare butiken. Det ska bli så sjukt roligt att producera den här säsongen. Och på lördag, då smäller det. 12 september, då spelar vi in första avsnittet. Det handlar om firandet av Ellokets 100-årsjubileum. När krokodilen bland annat och det här nyrenoverade eller restaurerade, nylackerade RC-loket ska avtäckas. På Sveriges järnvägsmuseum i Gävle, nu på lördag 12 september. Jag kommer vara där, MJHobby kommer vara där och jag kommer att filma och skapa första avsnittet i Gävle. Jag skulle vilja avslöja lite grann om vad kommande säsong av Rallarrookin i övrigt kommer handla om, men jag ska inte säga för mycket. Så det blir en hel dag i Gävle för mig på lördag och jag tänkte styra upp en liten meetup. Det har blivit, eller varit många som har efterfrågat det. Kommer du till Gävle? Kommer man kunna träffa dig? Så klockan 2 vid MJHobbyexpertens bord, där de kommer att sälja grejer på den här tågjärnvägsdagen i Gävle. Där ses vi klockan 2 på lördag. Då kommer jag att finnas tillgänglig vid det bordet. Om du vill komma och säga hej, och jag tycker det vore jätteroligt om du ville göra det och bara skaka tass och byta lite tågnörderi och sådär. Följ mig i sociala medier så vet du, då kommer jag nämligen att lägga ut bilder och så vad bordet är och info om det. Men det är Instagram och det är Twitter och det är Facebook. One Man 20 Voices heter jag överallt. Hoppas du ser fram emot säsong 3 lika mycket som jag. Det ska finslipas lite diorama, det ska köpas lite nya grejer och det kommer att bli så häftigt. Jag är så pepp. Tack för att du kollade och hoppas vi ses på lördag. Tjau!